Hej och välkomna till Inspirationsfamiljen för ännu ett projekt. Idag blir det ett lite lättare eller enklare projekt. Och det är så här att för ett tag sedan så hade vi en hängmatta i trädgården. Fruktansvärt ful och vi hade inga träd direkt att sätta den i. Och av en händelse så var vi iväg, jag och dottern, på GKs för ett tag sedan. Och då hade de massa hängmattor där, men jag tyckte att de var lite dyra faktiskt. Men så stannade vi på Rusta på vägen hem. Och då hade de utförsäljning på såna här fina hängmattor. Och jag kunde faktiskt inte låta bli då. Så jag tänker att jag ska ta och bygga en hängmatteställning idag. Till min hängmatta här. Så Mikael kan få slappa lite på sin semester. Så jag har gjort en ritning här. Så här vill jag att den ska se ut, ungefär. Så jag har varit nere på våran brädgård, som man säger, där vi hämtat begagnat byggmaterial av lite olika dimensioner då. Så nu ska jag börja med att såga till alla bitar till min hängmatteställning här. Och så ska jag ta och visa sen hur jag sätter ihop den. Och förhoppningsvis i slutet gunga i hängmattan också, om den håller för det då. Jag har sågat färdigt alla mina delar till hängmattställningen. Och för att få till en snygg vinkel på, eller en bra vinkel på armarna, så ska jag stå ut så här. Så tänker jag att 25 grader kan vara ganska bra vinkel. Så jag testar med det nu, så får vi se om det är tillräckligt nu när vi sätter ihop den. Så nu gör vi en uppsnabbad film här på när jag sätter ihop hängmattställningen, så ni får hänga med. Färdig med hängmatteställningen och jag blev ganska nöjd. För att vara spillvirke som vi hade hemma så är jag väldigt nöjd. Vi funderar på att måla den svart, men vi får se hur det blir med det. Men nu har vi kan lata oss lite de här sköna dagarna på semester som är kvar, hoppas jag. Så kan ni ta det virket ni har hemma, eller så kan ni åka och köpa eget så ni får ihop på det precis så som ni vill ha det. Hängmatta köpte jag på Rusta för en väldigt billig peng. De hade rea just nu, så vill ni ha det så passa på. Ha en fin sommar, så hoppas jag att vi hinner göra några mer roliga projekt innan sommaren är slut. Ha det så bra, hejdå!